Nu står den här utanför surströmmingshemmen. De vill inte komma in med den, de har bara släppt av den. Elin, du får gå och hämta den. Jag går och hämtar den. Åh, nej! Usch, jag vill inte att den här lukten ska komma in. Nu ser nästan lukten. Surströmmingssemlan som blev en snackis. Lukta på den då. Men det luktar ju jättekonstigt. Åh, men glöm det! Okej, ge mig den här då. Det ser skitäckligt ut alltså. Det här är alltså en semla med gräddfil. Det är rödlök. Och i där ligger de äckliga, konstiga surströmmings... Men alltså... Det luktar satan här inne, helvete alltså. Men alltså... Det är så jäkla konstig lukt. Det luktar ju liksom ruttet. Okej, nu tar vi. Nu tar vi och smakar på den här. Oh, jävlar vad det luktar. Tänk på att det inte... Det är lukten. Det är väl... Inte spy här. Vi har ingenstans att spy. Får du springa ut i sådana fall. Okej. Okay. Jag vill se när du håller den nära dig. Andas genom munnen. Jag känner ingen då. Okej, okay, nu kör vi. In med skiten bara! Nej. Jag går inte. Vill du gå? Ja, jag måste gå. Men så jävla illa var det inte. Men det är surströmming och bröd och gräddfil. Ja, där försvinner Helen ut. Jag tycker fan att det här var bra. Det här var inte dumt. Det är väldigt salt. Och det är löken och brödet. Ja, just det, så bra.